Mattias Svensson för det. Och när vi ändå är inne på det här, så jag personligen efterlyser faktiskt tokiga saker som troende tror på. Och det spelar ingen roll om det är kristna eller scientologer eller antroposofer eller muslimer eller vad det nu kan vara. För jag är själv hemskt intresserad av att försöka sammanställa vad folk egentligen tror på. Och då behöver det inte vara konstigt i den bemärkelsen att man inte hör talas om det så ofta, som till exempel de magiska underkläderna inom mormonismen, som nu har blivit på tapeten eftersom vi har en presidentkandidat som är mormon. Vad som helst. Det kan vara saker som vi har hört talas om väldigt ofta, men som ändå är väldigt orimliga, som till exempel det här med att Jesus uppväcktes från de döda och sådana saker. Bara det liksom inte stämmer med hur vi normalt uppfattar verkligheten, så är det intressant. Så mejla gärna till radiohaudi.se och berätta vilka religiösa dogmer, oavsett religion, som du tycker är konstig. Var det okej, John? Okej. Och observera då religion. Vi ska inte ta in de andra grejerna som jag sysslar med, att är intresserad av, alltså alla paranormalistiska saker, för då får du ju fullt upp i lådan, kan jag lova. Ja, där finns det hur mycket som helst. Ja.